Vasa Park. Skola igen. Men här kommer han igen. Hej, ge oss lunchpengarna nu. Nej, jag vill inte. Jaha. Men vad har hänt? Inget. Jag mår bara bra. Är du säker? Jag bara ramlade idag. Okej. Jag hatar mitt liv. Fan, jävla skitskola. Jag hatar det här. Jag måste bli tuff. Jag blir så jävla arg på den här skitskolan. Jag tror att den är tuffa. En stark dag. Tja, snygging! Tjena på dig själv, sötis. Ah! Vad vill ni då? Tja, ey, du är cool. Utför testet. Ja. Vilket testet? Testet! Måste snatta och ja. Okej. Hehehe, en chokladask blir bra för mig. Det där var ju Pelle. Jag ska ringa hans föräldrar. Dabba, dabba, dabba. Du får inte snatta. Nu får du byta skola. Va?